Välkommen till dag två av våran jämtländska resa här i skogarna. Första dagen kunde inte starta bättre. En 10 kilo på pappret och vi är sjukt nöjda. Idag kör vi en annan del av den här stora Klarvattensjön och får se vad den har att erbjuda. Kommer nog vara mindre hugg idag, men vi hoppas att det kommer vara stor fisk. Så jag tycker vi drar ut i båtarna så kör vi. Let's fish! Vad är det för tävling idag? Närmast 93 vinner. 93 centimeter. Det är väl tävlingen? Jajamän! Ta väl linslocket, men är du med? Vänta, vänta, ja. Jättefin, det är ju fan nästan tom. Han är 93. Han är 93? Ja, så han är prick 93. Han är prick 93? Ja. Jaha, så Linus har ju redan vunnit tävlingen. Vad är det där? Åh jävlar vad lekskadan är. Ja, vi hade en tävling, 93 centimeter och första fisken, efter 5 minuters fiske, så satt den 93. Sjukt roligt. Lekt. Det här kan nog inte börja bättre. Nu kör vi på. Jag fick den glada nyheten att Linus har ju plockat 93, så tävlingen är ju i stort sett avgjord. Så nu är det bara fiska och se glad ut. Sosse vann ju gårdagens tävling. Linus är garanterad vinna den här, om inte någon mer plockar 93, för då slipper den också att bada. Men ja, fan. Jag har lovat Niklas här, för jag hade ett jäkla betesbytande igår, att jag ska köra på den här hela dagen. Jag har stängt väskan. Men jag har svårt att hålla mig, för får Niklas fisk på en McRubber, då kommer jag nog också byta till McRubber. Men jag ska försöka hålla mig ifrån så mycket betesbyte. Snart 10:30, så vi får väl se. Mm, hur lång tid tar det? Vi klockar och ser hur lång tid tar innan jag byter bete. Challenge accepted. Ja, exakt. Den jävla bulldoggen kommer hålla. Ja, jag tar fram, exakt. Gammal goda. Nej, men den här tror jag på. Jag ska inte säga så. Alltså, riktigt, det där är ett jävligt bra bete alltså. Det är Nej, det är fisken. Ja. Kastar upp mot sten. Ja. Det är kanonbete för det. Mm. Och mycket rassel. Ja. Ja, han fick ju på en Buster Jerk också. Ja, exakt. Så det är ju liksom åt det hållet. Det är dag två startad. Kunde inte starta så mycket bättre än att plocka en 93 fisk direkt och tävlingen som vi hade idag var ju att plocka 93, så att får inte känna mig annat än nöjd faktiskt. Och skönt med fisk ganska omgående för alla i båten och vet att vi ändå gör något rätt efter bara 5-6 minuter typ. Nej, lite längre kanske, men så vi står på andra sidan den här en liten grynna som där vi plockar 93 och ser om vi kan lura någon från ett annat håll, eller en annan vinkel. Vi skulle jobba oss av oss den här stora viken, se om vi hittar några fler gryntoppar och fiska runt. Jag tror att det där fisket vi kommer bedriva idag, tror att det som kommer vara hetast. När det inte är så mycket gräs eller annan växtlighet på botten. Så vi kör på. Filmar du så istället? Han hovar. Där satt min nästa fisk. Han är okej. Jag viker upp han. Nu. Ja. Han är inte klar, ska jag lova. Tack Kristoffer.
6 cm. Vad fan händer? Så jävla roligt. Buster gör. Mitt favoritbete, säger jag alltid. Sjukt kul. Nu ska vara större tycker jag. Jag får simma hem. Tack för fighten. Det är 10 eller? Nej. Ja, han är så bra. Han kommer att vara. Ja, det är bara fan. Jag har liksom vett upp köften på så han är. Ja, men vad är det som händer? Gigg också, det är skönt. Ja, nu tog jag på min egen. Vad får vi gissa att det går? Vi återkommer med längd och sådär. Sådär, då smällde en till 93 på. För mig heller. Släpper vi tillbaka. Fundera inte ens, bara sticker direkt. Snyggt. Fan. Det här är Åsarna Ski Center. Och här har ni allt ni behöver. Boende, nära till stort gäddvatten, harr, öring, allt. Restaurang, butiker finns i närheten. Det här boendet får ni inte missa. Länk finns i beskrivningen. Linus och Sosse ligger. Jag får inte glömma, Jonas är ju där med. Jonas är också med. Ja, han är också. De ligger och kör grynnor. Så det blir väl plan B. Ifall det inte nappar här nu så byter vi. Vi tar en kast här, ser vi vad som händer. Jag tror Niklas kommer på först. Sen Danne och sist jag. Bara för att jag ska hålla ut på det här betet. Men det är sinking på den här. Ja, dra en. Jag har ju såna där dots eller såna där klisterlappar. Ja. Åh, jag har. Ja, du ser. Åh, jävlar. Vad fint. Åh, det här. Ja. Ja, jag vet inte. Han är uppe i ytan. Ja. Oj. Oj, ja, den är igång. Den är igång. Tryckte du? Nej. Åh, du. Den följer med rätt fint. Jag vet inte om båten. Ja, den här är fin. Ja, är det 93? Han har simmat ner hit. Ja, den är inte jättestor. Snyggt! Nu kommer jag inte vilja... Jajamän, tackar. Snygg hovning där. Ja, ja, men det är en fisk i båten i alla fall. Jajamän, det är det. Där har vi den. Mäter upp den, nollan där. Ja, den är... 79. Ja, 79. Vi klarar ju inte badet i alla fall. Men kul ändå.
Jag tog ju på Westin Swim. Jag tänker fortsätta med det betet. Argsint jädda. Jag ska få gå hem igen. Bye bye! Eller sitter jag fast vid lite ner? Nej, då är här är bra då. Fast det är ju motvind också, men... Oh jävlar, den här... Kristoffer... Han rör sig inte så mycket. Jag vet! Ja, det är nog... Det är ju bra att du drar loss våran ankring också. Eller? Nej? Nej, det här måste vara fisk. Ja, vet du fan. Men den här är bra. Tror jag. Oj, oj, oj. Ja, jag vet inte. Den ligger uppe vid... Så. Jag är med. Vad händer med mitt då nu då? Han kommer här. Vad fan, så stor var han inte. Vad fan. Han kände så jävla... Sådär, då klippte den minsta fisken idag. Ska vi se hur lång den är. Jag är nog inte så jävla kort, men han, oj, han är min längsta. Han är 90... Han är 98. Gud, det var min längsta för idag. Jag trodde han var typ 80 den här, men den här var 98 centimeter. Dock inte alls samma rygg som de andra haft, men en 98. Ja, fy fan vad roligt. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. Haft lunchpaus. Satt och käkade lite mat allihopa, snackade lite skit. Smidde lite planer för eftermiddagen. Och det börjar blåsa på lite mer nu, så vi valde att åka ifrån den viken där vi har haft de fyra första fiskarna. Tar du den här, Niklas? Lillkameran där. Här. Ah. Fan, den var så jävla knyckig alltså. Vad han sprattlar. Nu har han linda in sig kan jag säga. Gav dig pappa. Grymt. Tackar. Andra för idag. 85 centimeter. Ska få simma hem igen. Han känns lite ättrigare. Ja. Men... Trycker igång den där så bara, som är... Men jag vet fan inte alltså. Nu kanske... Då ser man ju med bara. Ja, här. Jaha. Nej, va? Nej, det där är ju lite idag. Ja. Den där är ju lite. Den är 17. Ja, bytte ställe. Fick vi en lite mindre redan, men kanske... Jag vet inte. Han är tjock i alla fall. Ska vi se vad här. Lika fet som Linus. Så då har vi trotsat stormen, vågorna och piskande vattnet från sjön. Vi har tagit oss högre upp i sjön och fiskat av några grynnor som ligger här, men det är vildstorm runt omkring oss, så det är inte lättfiskat just nu kan jag inte säga.
Men de andra har ju fått lite gäddor runt grynnorna, så vi hoppas att det kan stå någon gris här och bara vänta på våra beten. Niklas, hur känns det nu? Slutet av dagen. Du har inte dragit någon 93. Är du sugen på att hoppa i plurre? Ja. Du är det? Ja, får jag väl göra. Får jag väl göra? Jag vill bara göra. Nej. Fan vad tung alltså. Vad fan som hände? Ja du. En pigtjäd. 93 va? Ja, det är en 93. Det är 94 jag tror. Nej, det är 93. Sätt den riktigt där så kan jag ta fram lite då. Ja, det är 90, 94. Jätteroligt. Ja. Jajamän. Ja, det var gött. Synd att det var 94. Ja, det var 93. Väldigt nära. Kan ju krympa va? Du har två över. Vi har haft riktigt roligt fiske idag. Vi har fått fiskar som är över förväntan. Vi visste att det skulle gå stor fisk här. Men att vi har fått så många över 90, det trodde vi inte. Men Jonas, har du fått en 93? Icke. Dan, har du fått en 93? Nej. Linus? Ja. Sosse? Ja. Har jag fått en? Nej. Har du fått en? Nej, 94. 94. Ja. Nära, men inte tillräckligt. Det blir bad helt enkelt. Det blir ett kalldopp. Jag kan tillägga bara, det är 7,2 grader i vattnet också. Som ni vet. Ångest. Men om ni har tyckt om det vi har visat er, tumma gärna upp klippet en extra gång. Glöm inte att börja prenumerera på kanalen. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er alla. Let's fish. Nu drar vi och badar. Alltså det flyter ju isblock bredvid oss här. Det är så bra.